Dalahäst, Dalagris, 1930, Rutter Jannes, 35 000 kronor. Ja, det kanske den är värd. Jag vet inte, lite skavt på öronen kan jag tycka. Men 35 000, det är spik där. Köp nu 49 500 kronor. Det är ändå 29 som har sparat det, så jag kanske inte ska skratta allt för mycket, jag vet inte. Allmogehäst. En snarlik dalagris visade TV4s antikrunda för några år sedan. Den värderades där till uppåt 40 000 kronor. Men såldes senare för mycket högre belopp. Det är alltså ett kap, 35 lök. Ja, jag skulle ändå säga att det är pass för mig på den. Det kanske är en bra investering, jag vet inte, men pass för mig. Välkommen till dagens video där vi idag ska titta på lite Tradera-annonser. Jag älskar fan Tradera. Jag hänger så mycket på Tradera, på Blocket. Right. Second hand sidor, auktionssidor. Alltså I know them all. Man kan hitta så roliga grejer. Mycket fynd, men också mycket sånt här skit där folk bara är helt världsfrånvända och tycker att liksom den här sattavla handmade 9900 spänn. Ja visst, den är ju obehaglig. Jag tänker ha den hemma ändå. Det är ändå något att lägga pengar på. Jag vet inte, AHC Joakim Schmlubie. Nummer 1 av 1. I wanna play a game. Sci-fi convention Stockholm 2012. 9900. Ja, det var, jag vet inte. Är det värd det? Jag vet inte. Alltså det är kanske, det är säkert jobbigt att göra. Men samtidigt, jag vet inte. Jag personligen har ju inte lagt 10 000 på det här. Men ni har sparat den. Så vad fan, vad vet jag. Det kanske är 9 stycken. Det är ju 9 stycken som är intresserade uppenbarligen. Det är ändå för ett företag som bara säljer sån här skit. Jag menar, vi har den här Indiana Jones. Är det den? Föder den här ut, den skriker. Aj som fan, säger den. Det här är det här huvudet som han tar i liksom första filmen. Den här lilla statuetten, jag känner ändå igen den. Men ja, 7500, lite billigare. Indiana Jones konstverk, handmade. Unikt tillfälle från privat samlare. Men är den gjord av, vem är det här AHC Joakim, det här så ö någonting. Vem är det? Är det någon man borde, 2 av 2, det finns ändå 2 stycken sådana här där ute. Och även den här då, det är något liknande. Alien Handmade Elm Studios, 7900 kronor. Vad är det? Alltså vad är det? Ja, man har ju köpt någon sån här replika av den här alienen då. Och så är det en bild. Och sen så är det sprayade såna liksom uterumsplattor i plast. Vi hade sån, exakt sådana hade mina föräldrar i vårt utrum när jag var liten. I gröna. Här är de då sprayade gråa istället. By Björn Elm Studios. Unikt tillfälle igen. Ja, unikt dåligt om du frågar mig. Den här för 50 kronor. Om det är något jag inte vill köpa begagnat, så är det ändå en termometer. Alltså det är termometer och fotbad. Där någonstans går ju ändå gränsen för vad diskmedel har möjlighet att åstadkomma. Alltså det spelar ingen roll hur mycket jag bleachar det där. Så kommer jag inte vilja ha den nära min kropp. Jag är så här, vad kostar en termometer? Typ en hunka eller vad? Jag menar, jag kan köpa den här som jag är 100% säker på att ingen har haft i röven för 79 kronor. Så jag vet inte om jag tycker att den här använda för 60 är liksom bra chans. 2 stycken har ändå sparat den. Det är ändå så 60 kronor plus frakt. Nej du. Vi har Malmö Anna. Hon säljer ett paket med kattsaker för 90 kronor. Ja, det... Det är jag. Nej. Den är ju ny i för sig. Alltså det, ja visst, det kanske, det har säkert kostat typ 90 spänn att köpa dem. Kanske lite mer till mig. Men återigen, alltså det är ett bud. Nej, ändå någon. Julia Ströms tyckte ändå 90 kronor. Det tyckte hon var ett kap för det här. Nej, Julia. Ja! You're being scammed. Robust huvud här i återvinningsbar PA-plast. Okrossbar. Shit, Splinter Cell. Nej. Jag fattar, det är ju sånt reklamhuvud, absolut. Men vadå, är den verkligen okrossbar den? Någonting sa... Det här, alltså, vad i hela helvete. Någonting säger mig att den inte är okrossbar. Och sen den här Xbox. Ja, men visst. 375 kronor. Perfekt huvud för marknadsföring av mössor, kepsar, halsband, skavsar, glasögon, hjälmar, workwear, arbetshuvudbonader, headset, smycke. Det är mycket information får man ändå. Det är ändå... Jo då. Vi har den här saken. Nackstöd. 350 kronor. Oanvänt. Ger lindring till nackbesvär. Säger Kit. Det är 452 från Falkenberg. Ska jag ha den i sängen, tänker du? Eller var ska jag ha den? När ska jag placera nacken på den? Det ser ut som en sån du har i badkaret, basically. Fast ändå inte. Lite oklart. Superbillet hus. Gör ett kup. Vi har någon dansk i Hadsund som då säljer superbillet hus. Gör ett kup.
Ja, 114 266 kronor. Jävligt specifikt. Centralt beläget Lillehus i Röld. Okej, okay. Jag ska alltså köpa det här huset i jag ska åka till Danmark för att köpa ett hus på 50 kvadratmeter från då Klaus Holger. Och sen ska jag då frakta med mig det här huset tillbaka till Sverige. Och jag ska, för det ska jag då betala 115 000 kronor. Plus fraktkostnaden då. Jag vet inte. Tillåt mig att ifrågasätta om jag verkligen gör ett kup dollarmärke till skärp. Ja, det här är väl ändå bara en vanlig pin eller vad är fin eller något. Det ser inte alls ut som skit. Det är inget, jag hörs oanvänt. Dollarmärket till skärp. Ej skärp medföljer. OK dockan 63. OK. Acne Studios märkeslapp. Helt ny. Okej. Okay. Du har alltså gått in och köpt typ en tröja och nu försöker du sälja taggen till tröjan för 20 kronor på Tradera. Pop Quiz Kid. Helt ny lapp i original med klassiska logga från Acne Studios. Vad ska jag med den till? Vad ska man ha den till? Det är en sån prislappstag som sitter på alla kläder du köper på Acne. Tveka är att höra av dig med frågor. Ja, jag har en fråga. Varför skulle jag vilja köpa den här? Vad ska jag ha den till? Keramikdjur. 100 spänn. Ja, det... Nej. Första är första 2005. Det är en gammal kamera du har du. Nej. Ja, men vad fan alltså. Det är ju... Ja, folk är fan i mig. Alltså, det är ju... Karisma 79. 100... Och sen så 100 spänn i frakt. 200 spänn för whatever the fuck that is. Det här är ju något som Karisma själv har målat ju. Kolla vad kacket är. Här är en till sköldpadda. Lite billigare. 80 kronor vill de ha för den. Alltså, det är så... Hur fan ser det ut? Vad... Karisma tänker jag så här, ja men det här kommer någon. Någon kommer trilla in på den här någon som tänker, oh, en sån har jag alltid velat ha. 300 stycken helt nya inplastade hörlurar. Avtagbar bygel. Helt nya, helt nya. Jag kanske inte använda, men den kanske var helt ny typ 2002. Men ja, 300 stycken såna. Kan man quantity 300? Det var ju det billigt. Du betalar ju typ lite mer än en spänd person. Det är ju ändå något, men jag tror tveksam till hur ljudkvaliteten i de där hörlurarna är. Ska inte ljuga. Käpphäst pony 500 kronor. Ja, visst. Det vet jag inte om jag tycker den är värd. En välgjord hemmagjord käpphäst i ponystorlek till salu. Alltså, för att vara hemmagjord, den är ju fin. Det är ett fint hantverk. Men jag vet inte, 500 kronor känns kanske lite att ta i. Det är ändå basically ett gussdjur du köper. Alltså, det är ju inte... Jag ställer mig också jävligt tveksam till om man borde köpa Woohoo Woman and Hormones. 99 kronor. En har lagt ett bud. Fågen Phoenix. Woman and Hormones. Det ska jag köpa från en random människa på Tradera. Nej, men jag litar på Blime i 1987. Det är från Visselfjärd. Så jag bokar Woohoo. En oöppnad, en men cirka 20 stycken kvar. Ja, vad i hela helvete är det här för någonting? Liten spis järn. Vad gör jag med den här? Eldar jag i den? Eller vad... Det här ser inte ut som någonting. Vad fan är det här för någonting? Vad är det? Jaha, ja. Det är ju någon liten... Jag vet, spis är ju fan också att ta i. Alltså, det är ju verkligen en plåtlåda med en lucka. Bara för att det står elspis på den. Det är ju inte el för det första. Och för det andra, det blir ju inte en spis bara av den. Där är ju två plattor här, absolut. Men det är ju... Om jag startar en eld i den jäveln, då kommer ju hela den här jävla plåtlådan vara ett steakhet, alltså. Jag vet inte om... Är det en leksak? Eller vad fuck är det här? En lien spis i järn med två plattor. Troligen nåt hemmabygge. Strömbrytaren har troligen ej haft någon funktion. Nej, menar du det? Du menar att den inte haft någon funktion? Är du dum i sussi? Är du dum i hela huvudet? Alltså, gigantisk Monchichi jättestor blunddocka made in Japan vintage. 9000 kronor. Alltså, jag ser ju de bladen som är bakom här. Gigantisk vet jag inte. Vad ska jag få ut av den här bilden? Det är också samma bild tre gånger. Det är den här bilden då med en stämpel på 100% quality och lite såhär vitt fnös runt omkring. Sen har vi samma bild igen utan vitt fnös och stämpel då. Och sen samma en gång till. jag tror inte den är nog inte större än så här. Det är gigantisk, jättestor. Ah! 11 har ändå sparat den för 9000 kronor. Folk är ändå, ja. Vi har ett parti matespön i bambu. 100 stycken för 800 spänn. Jag vet, vad ska jag med 100 stycken
en sån här till. Här är ju några såna jävla hemmabygga alltså. De är ju såhär inplastade. Men det är verkligen en bambupinne och den plastigaste mätgrejen jag har sett i mitt liv. Men det var ändå 7 stycken intresserade av att ha 100 stycken såna. Jag vet inte riktigt vad man ska med 100 spön till, men visst. Här har vi någon som bara tömt sin skräplåda hemma. Massor med småprylar. Jo då. Här var det småprylar, ja. Skit kallar jag det, men visst. Jag säger en pessgubbe, den kan ju vara kanske av intresse. En hund, det var väl också lite trevlig kanske. Det är, vi har ett Tupperware-lock, vi har en sån liten klämma. Vi har någon kylskåpsmagnet och lite nyckelringar då. Jag är på glasögon. Fy fan, vilken skit. Nyckelringar finns det många. Även gamla saker. Absolut, den. Katten Gustav. Och den kräftan då. Nej, jag vet inte. Kristianstad. Hur kan folk tänka att någon skulle vilja köpa 40 kronor? Visst, det är inte mycket pengar. Men det får vara 40 spänn plus 60 spänn. 100 spänn ska du lägga på den här personens skräplåda hemma. Alltså, hur världsfrånvänd? Oh, vad är det här för äckel? Helmask F30i. Nej, det vet jag inte om jag tycker. Det här är ju... Det här lever ju i samma värld som liksom termometern. Jag vet inte om jag vill ha den. Det är en sån sovmask, I guess, för att du ska kunna andas bättre, tror jag. Airfit. Bara prova 2 nätter och då 2 timmar. Ja, det spelar ingen roll. Den är provad fortfarande. Det spelar ingen roll om du har använt den 100 nätter eller 2. Du har fortfarande haft den i ditt ansikte. Säljes billigt. Nyskick, allt ingår. Nej, prova 2 nätter. Inte nyskick. Då. Här är någon annan liknande, 490 spänn. Det är ju också en sån sovmask, sån snarkmask. Sätter den på näsan och sen går ut till bädd, ja. Det är väl inget fel att behöva ha en oanvänd. Varför känner jag mig tveksam? Här är någon som säljer sin pappersåtervinning. Äggkartonger. Ja, jag fattar, de försöker ju sälja till någon som har höns då, som ska sälja ägg. Visst, det är väl bra, men alltså 50 spänn för gamla äggkartonger. Jag käkar fan rätt mycket ägg jag också. Kanske också ska börja sälja. Köp nu 100 kronor. Jag känner också så här, Karin Karlberg i Kalmar. Är det värt liksom jobbet att behöva skicka iväg de här och sen ha dem och samla dem någonstans? Är det värt för 50 spänn? För 50 spänn får du en ny sån här liksom 24 pack ägg. Är det värt det? Lägga upp och sen ska jag tradera sin katt också. Är det värt det? Det känns ju som otroligt mycket jobb för lite payoff om du frågar mig. Men visst, då har vi domäner. Alltid domäner på Tradera. Ljudeffekter.se. Domän 10 000 kronor vill de ha för dig. För ljudeffekter. Japp. Nu säljs ljudeffekter.se. Robnix 10 000. Ingen kommer betala 10 000 för ljudeffekter.se. Jag är ledsen. Vill man sälja ljudeffekter, då har man inte en hemsida som är så här ljudeffekter.se. Då försöker man slå en global marknad kanske. Jag vet inte. Robnix säljer även då hasp.se. För 20 000. Den var värd dubbelt så mycket den. 20 000. Hasp.se. Robnix. Vem tror du är så specificerad? Tror du att det finns någon som bara säljer haspar och ingenting annat? Om jag vill ha en hasp, då går jag antingen till en järnhandel som säljer allt möjligt sån skit. Eller till typ Jula, Claes Olsson, Byggmax, vad fan vet jag. Jag kommer inte gå in på liksom hasp.se för att köpa en specifik hasp. Be fucking leave me. Novel, Robnix, novel.se. Vem ska köpa novel.se? Vad ska jag göra med novel.se? Då tänker Robnix att man ska sälja novelpiercings kanske. Men då går man, vad fan, om jag vill köpa piercing, går jag in på novel.se. Rattar. Noppix! 20 000 kronor för rattar.se! Är det för att det kan vara så här dubbel betydelse att det är både sådana rattar och sen rattarattara? Är det du tänker? Robnix! För fan! Du är världsfrånvänd, Robnix! Ingen har köpt rattar.se för 1000 kronor! Det förstår du väl för fan själv! Duvor Robnix! Det är dags att sluta, Robnix! Duvor.se! 3000 spänn för duvor.se! Vad ska jag göra med duvor.se? Vad fan ska jag lägga upp där? Jo, kolla på mina bilder på duvor. Är du dum i huvudet? Testikel.se, 4000 kronor. Ja, det är ju inte allt. Det är ju inte alla. Det finns ju mer. Det finns ju till kaffet.se, matchboll.se, tjänapoäng.se, vuxenhet.se, kolv.se, beautycare.se. Nej, men du får fucking lägga dig. Gifta.se, gymcoach.se, os2024.com. Använd för betting, blogg, nyheter. Robnix, för fan. Sen har vi ju den här kategorin på Tradera också. Kobe Bryant, Purple Nike Lakers jersey, autograf. 180 000 kronor vill de ha för den. Köp nu 191 000. Visst, det är ju någonting här. Här är väl några certifikat, I guess. Men hur ska jag kunna lita på dem? Hur ska jag veta att det här är på riktigt? Jag menar, om jag ska lägga
lägga 180 000 på någonting. Jag vet inte om det räcker att du har det här pappersbiten. Alltså jag vet inte fan. Det är ju säkert på riktigt, men man blir ändå skeptisk. Alla de här jävla Pokémonisarna, de är fan mig värst från vända dem också. Alltså det är Pokémon Display Booster Box Base Set 1, 348 000 kronor. Jag vet ju att Pokémon-kort har gått upp i värde och sådär, men alltså det här är ju inte rimligt för fan. 350 000 kronor för den. Den jäveln kostade 200 kronor för för 20 år sedan. Det här känns ju så värst för. Primus 1027, 125 000 kronor. För vadå? Vad fan är det? Vad är det här för skräp? För den? Alltså det är ju en sån, det är väl ett Primus-kök eller något där som du kan liksom, du eldar ju en sån gasgrej. Men alltså 125 000 kronor för det här, vad fan menar du? Mycket ovanlig Primus-modell. Ja men vadå, finns det samlare av den här? 73 har sparat den. Komplett förutom glittret som ska sitta på lampan. Okej, så det är en lampa. Sitter på fel modell av kök. Inte funktion. 125 000 kronor. Det föreslår pris 50 kronor skulle jag säga. Har vi någon till sån här filmgrej? Hannibal Lecter full size statue 1 av 10, 39 000 kronor. Det är ju från samma säljare som de här andra filmgrejer. Ja, den kan man ha hemma. Man har ju problem om man köper denna för 40 000. Och har den liksom ståendes i sitt vardagsrum. Vintage Star Wars vinyl cape Java 85%, 35 000. Vadå 85%? Figure 85%, paint 85%, cape 85%. Vad menas? Det är ju någon samlargrej fattar jag, men alltså vad är 35 000? För den. Ja visst, jag gillar Star Wars, men det finns ändå gränser. Det låter jävligt dyrt för vad fan det här än är för någonting. Men jag ska inte skratta allt för mycket. Jag köpte en tuss av Chewbacca-kostymen. Det har jag faktiskt köpt. Och den betalar ju typ såhär 3000 kronor för något sånt där. Men det är ändå liksom den första Chewbacca-kostymen från liksom första originalfilmen. En hårtuss. Som sagt, det är ändå en bit av själva kostymen. Det är ändå någonting. Och den kostade bara 3000 spänn. 35 000 för det här känns dyrt. Vad är det här för obehagligt? Hellraiser. Okej, 17 000. Så är det bilder. Om man ska sälja något för fucking 17 000 kronor. Du tycker inte att du ska ta bilder som inte är suddiga då. Fucking håll mobilen still. Det är också framing. Det är mer golv än gubbe för fan. John Lennon, äkta autograf från 1976. Vad är det här? Det här också, han har tagit en printscreen från någon auktionssida där de har liksom favoriserat den här. Har du köpt den där? Eller va? Jag är inte säker på vad det är jag tittar på. Mycket fin autograf. Komplett med både för och efternamn. Autografen matchar typiska Lennon-autograf från den tiden. Bra skick. Det är det här är då. Så den här ska du visa. Här är någon där den säljs. Där den har blivit liksom verifierad att det här är på riktigt. Och här är skiten du säljer. Det här är 100% en förfalskning ju. 100%. 6000 spänn. Folk är världsfrånvända. Vintergatan. Vid Vintergatans slut är vi det. Från 2010. 3000 kronor. Det är inte ens liksom original Vintergatan för fan. Det är en sån här B-uppföljning. 3000 kronor. Vad är det här? Målning Extreme Artwork from Me Canvas. 3 miljoner kronor. Vad i helvete är det där? 3 miljoner kronor! Målning Extreme Artwork from Me Canvas. Vad är det för något? Konstnär Mikael Sadegi. Jag kallar mig some kind of massa punkter filosofer, eller jag filosoferar mest om den mest stabila demokratin som inte kan misslyckas. Det är väl bra med en stark och stabil demokrati i de flesta länder runt om i världen. En sådan demokrati förhindrar tragedier och katastrofer och krig runt om i världen. Mina filosofier på min Facebook-sida. Frakt ingår. Ja tack. Betalning i förväg genom PayPal, Swish eller alla betalningar av möjlighet. Swish 3 miljoner kronor. Det är ju fan, helt världsfrånvänd. Den här personen kan ju inte fått sålt någonting whatsoever. Det här är ju bara någon galning ju. 3 miljoner kronor från den här skiten också. Såklart det är en skåning. Hässleholm. Såklart. Nej. Du är inte ens bra på att rita för fan. Men det ser ut som ett barn har gjort det. Nej, hela helvete. Nej. Det här är ju då som... Det är en originalmålning. Första målningen kallad The Girl from the Sea. Okej. Okay. Ja, då... Din fucking knasig banan då. Tack men nej tack. Behåll dina knasigheter för dig själv. Låt oss avsluta med någonting fett ändå. Det är fortfarande 43 000 kronor dock. Det är kanske lite väl dyrt. Men den här är ändå ganska cool. Det är liksom någon Lego gubbe i metall eller whatever. Och jävla taggad. Som sagt, den här han är ändå varit fet att ha hemma om man bodde i ett hus. Det är ett coolt konstverk. Men som sagt, 43 000 kanske lite väl mycket. Men den är ändå 170 cm hög. Ja, den här hade jag ändå kunnat tänka mig att köpa om den inte kostade 50 000 kronor. Den här var ändå fet. Okej, tack så mycket för att titta. Jag hoppas att det var roligt. Ni får ta hand om varandra. Så ses när vi ses. Oj!